Hjärtligt välkomna allihopa hit till Särtech och Riksantikvarieämbetets konferens. Jag heter Stefan Nilsson och är ansvarig handläggare för det regeringsuppdrag vi har i genomförande av funktionshinderspolitiken. Det strategiuppdrag som ligger på Riksantikvarieämbetet. Och jag jobbar tillsammans med Stefan, Christian Rune vet jag, också på Riksantikvarieämbetet. Och har varit ansvarig för den delen i det här arbetet som Riksantikvarieämbetet har jobbat med de sista åren. Det så kallade strategiuppdraget som har legat på våran enhet. Hjärtligt välkomna ska ni vara. Jätteroligt att så många har hörsammat den här möjligheten att prata tillgänglighet och utveckling och forskning. Och som ni ser på närvarolistan så är vi en väldigt blandad grupp. Och det var precis vad vi hoppades. Rubriken är ju tillgängligt kulturarv frågetecken. Förhoppningen är att vi efter en sån här dag ska kunna räta ut det där frågetecknet lite grann till att mer likna ett utropstecken. För det är vår absoluta inriktning att vi har allt att vinna på att skapa ett tillgängligt kulturarv. Så att jag hoppas väldigt mycket på den här dagen, Stefan. Tack, det gör jag med. Och det är som sagt jätteroligt att det har kommit så många från så många olika organisationer, olika branscher. Kulturmiljöns aktörer, vi har kommuner, vi har myndigheter, vi har universitet med flera. Och det ska bli jättespännande. Jag kommer moderera dagen i stort. På eftermiddagen har vi två spår. Där det ena spåret om tillgänglighet i byggnader är kvar här. Så var det va? Ja. Och där kommer Christian att moderera. Och det spåret som handlar om digital tillgänglighet kommer vara i salen precis bakom ryggen där. Och där kommer jag att moderera. Jag vill också passa på att tacka Särtech för att vi får vara här. Särtech är en jättespännande arbetsplats, forskningsmiljö. Jag var här igår på Särtech informerar deras, där de presenterar sitt arbete och en stor del av forskningen som pågår. Och det kan jag alltså varmt rekommendera att fler går på och att gör det också gärna nästa år. Det var riktigt, riktigt bra. Och det känns jätteroligt att vi är här och på något sätt kopplar ihop humaniora med teknik, forskning, utveckling och funktionshinderspolitik. Vi har flera skäl till att vara här. Dels så vill vi såklart lyfta tillgänglighetsfrågorna, funktionshindersfrågorna, kulturarvet i det här sammanhanget och forskningsbehovet och utvecklingsbehovet och vad vi behöver göra framöver. Så här är lite grann en dag för att se var är vi idag och vad är de stora frågorna framöver. Och på Riksantikvarieämbetet har vi också ett forsknings- och utvecklings, en forsknings- och utvecklingsgrupp. Och ett anslag för det. Och där vill vi gärna ha fler ansökningar som rör forskning i det här ämnet. Vi får in några då och då genom åren. Men vi vill gärna ha fler sådana här ansökningar. Så att vi får en tajtare koppling mellan teknik, humaniora, kulturarv och funktionshinder. Hela den biten vill vi ha mer av. Och vi har ganska många talare nu under dagen och vi kommer försöka ta så många frågor vi kan under tiden. Men vi kommer försöka låta talarna köra och sen hinna med en paus där man hinner med någon fråga. Men vi kommer att ha ett ganska raskt tempo i alla fall. Och nu tänkte vi prata lite mer om Riksantikvarieämbetet och Kulturrådets arbete. Då vill jag välkomna Karin Westling upp på scen också. Som är, kan man säga, min motsvarighet på Kulturrådet. Välkommen. Tack så mycket. Jag har ju redan presenterat mig, men Karin Westling, vill du säga något? Ja, tack så mycket för att jag har blivit inbjuden hit. Det känns jätteroligt att få delta i den här dagen om tillgänglighet. Jag är ju Stefans motsvarighet på Kulturrådet som också är en statlig myndighet under Kulturdepartementet. Och vi jobbar också med tillgänglighet utifrån vårt sektorsansvar. Vi jobbar ju inte med kulturarvet då, utan med andra delar av kulturlivet. Vi har ganska omfattande bidrag till konst och kultur i olika former. Men jag jobbar med de frågorna inom vårt område. Nu tar vi upp en bild för funktionshinderspolitiken. Vill du berätta mer där, Karin? Ja, jag har ju blivit inbjuden om att prata om vårt
sektorsarbete, men vi tänkte att det kunde passa bra att beskriva vad de övergripande målen är för hela samhället och alla politikområden när det gäller funktionshinderpolitiken. Och målsättningen är ju, som framgår här av bilden, att vi ska ha en samhällsgemenskap med mångfald som grund. Att man måste utgå ifrån att människorna i samhället ser olika ut och har olika behov. Samhället måste utformas så att människor med funktionsnedsättning blir allt mer delaktiga, blir fullt delaktiga i samhällslivet. Och att det ska vara jämlikhet mellan både pojkar och flickor och kvinnor och män. I det här strategiuppdraget som vi arbetar med och som ytterligare 23 myndigheter totalt. 22. Och inriktningsmålen här för kulturområdet, det vill säga de två myndigheter som vi då också omfattas av, det är att möjligheten för personer med funktionsnedsättning att delta i kulturlivet ska förbättras. Det står också idrott där, men det jobbar inte direkt Kulturrådet och Riksantikvarieämbetet med. Funktionshindersperspektivet ska vara integrerat i den ordinarie bidragsgivningen inom kulturområdet. Och medietjänster och film ska i högre utsträckning utformas på ett sätt som gör dem tillgängliga för personer med funktionsnedsättning. Så ser uppdraget ut för oss. Om vi fördjupar oss i Kulturrådet. Tack. Ja, jag kan väl börja med att säga inledningsvis att det här med tillgänglighet är ju inte något nytt område för Kulturrådet. Vi har jobbat med de här frågorna länge. Bland annat genom att ha fokuserade utbildningar riktade till museer eller till bibliotek och andra sektorer. Och det har vi gjort under väldigt många år. Idag så ser vårt uppdrag ut på, ja, alltså vi ska både stödja och stötta aktörer, samla information och sprida den. Och vi har också ett antal målsättningar som jag kommer att berätta lite grann senare om som ska genomföras under den här pågående strategiperioden då som löper mellan 2011 till 2012. 2016, förlåt. Men om vi tar fram nästa bild. Jag skulle, innan jag kommer in på det här med vad vi faktiskt gör på området och vad vårt uppdrag är, så skulle jag vilja återkoppla lite grann till vad de kulturpolitiska målen säger. Där pekas det ut att alla ska faktiskt ha tillgång till kulturlivet. Och det är ju en målsättning som går precis hand i hand med vad som sägs inom funktionshinderpolitiken. Från Kulturrådets sida, de aktörer som vi ser, som vi jobbar med, som vi ger bidrag till, vi ser att de jobbar generellt och ofta väldigt bra med tillgänglighetsfrågor. Det finns ett stort intresse att arbeta med frågorna. Man arbetar ju ofta, som ni känner till, med identitetsfrågor. Vad är det att vara människa? Och det är någonting som vi kan se. Det finns en stark utveckling med att både i innehåll och utförande verkligen tänka på frågor som rör representation och delaktighet. Och det är jättebra. Mm. Vad gör vi då på Kulturrådet? Jo, vi är ju en sektorsansvarig myndighet. Vi ska stödja, samordna och driva på utvecklingen. Och vi gör det väldigt mycket genom att samla och sprida information via vår hemsida. Vi arbetar också mycket så här att vara ute och prata i olika sammanhang. Vi har naturligtvis ett eget uppdrag att i vår bidragsgivning integrera funktionshindersperspektivet
perspektivet. Om vi för ett antal år sedan hade så att säga pengar som kom ovanpå allt möjligt annat att tillgänglighetsanpassa, så är det inte så numera, utan tillgänglighetsperspektivet ska finnas med mainstreamat i alla bidrag, och det är väldigt viktigt. Vi har också ett nära samarbete med Riksantikvarieämbetet. Vi samarbetar ju bland annat kring våra samråd med funktionshinderrörelsen. Och det är också ett väldigt viktigt arbete som jag vill lyfta fram, där vi träffar funktionshinderrörelsen regelbundet och beskriver vårt arbete för att jobba mer tillgängligt, och där vi också tar in synpunkter och förslag på hur vi kan arbeta bättre. Vi följer upp och rapporterar vårt arbete årligen till regeringen. Inför den här perioden 2011 till 2016 så fick vi uppdrag att ta fram ett antal delmål som sen har fastslagits av regeringen att vi ska arbeta med. Och vi lyfte fram att kulturinstitutioner inom våra områden, teater, dans, musik, litteratur, bibliotek, museer och utställningsområden som får statsbidrag, alltså antingen från oss då eller via den som det numera heter kultursamverkansmodellen, alltså när vi fördelar statliga bidrag till regioner och i sin tur då fördelar de det vidare till aktörer. De skulle då senast 2013 ta fram en handlingsplan för tillgänglighet. Och det var det vi pekade ut där, det var att man skulle ha en handlingsplan för hela sin verksamhet, alltså alla olika aspekter av tillgänglighet. Vi pekade vidare ut att man skulle se över de publika lokaler man var verksam i. Alltså oavsett om du hyr eller har en egen lokal. Att så kallade enkelt avhjälpta hinder, alltså utifrån lagstiftningen i plan- och bygglagen. Att man skulle se till att få bort den typen av väldigt enkla hinder. Och slutligen att man skulle ha webbplatser och e-tjänster som var tillgänglighetsanpassade senast 2016. Och då kanske det är någon som tänker här att ja, men enkelt avhjälpta hinder, det är ju redan idag en lagstiftning. Den kom i plan- och bygglagen 2001, och där pekade man ut att den skulle åtgärdas skyndsamt. Så varför har vi satt 2016? Ja, det handlar ju inte om att sätta upp någon annan målsättning än vad lagen säger, utan det vi säger är ju helt enkelt att ska man ta emot statsbidrag för kulturverksamhet, då ska det ske, alltså verksamheten ska ske i lokaler som åtminstone har den minimistandarden att det inte finns enkelt avhjälpta hinder kvar, enkla sådana minimikrav på tillgänglighet. Det här är målsättningar som vi har knutit till som kriterier, alltså till statsbidrag som går antingen direkt från oss till olika aktörer inom de här områdena som jag beskrev, eller direkt då till kultursamverkansmodellen och de regioner som i sin tur fördelar statliga statsbidrag. Och vi följer upp bidragen och arbetet med delmålen årligen som en grund för arbetet med vår rapportering till regeringen. Och det vi ser, det är ju att det här är, tycker vi, är ett bra sätt att få ett fokus på en inriktning på arbetet.
Delmålen täcker ju självklart inte allt man behöver arbeta med vad gäller tillgänglighetsåtgärder. Det vill jag vara tydlig med. Men det handlar om att vi i det här fallet har en möjlighet att följa upp vissa konkreta insatser och se att det blir en förbättring. Ja, så jag är där. Ja, om jag bara får avsluta så det här är bara en kort beskrivning av vad Kulturrådet gör naturligtvis. Och jag vill uppmana er som har intresse av att veta lite mer vad vi håller på med att gå in på vår hemsida. Vi har ganska mycket tips och länkar, men även också hoppas vi goda exempel på arbete som bedrivs i olika med tillgänglighetssyfte. Så att gå gärna in på vår hemsida och läs mer. Och jag kommer också att finnas här under dagen och ni får komma och prata med mig om ni vill. Tack så mycket. Tackar. Vi tar en applåd tycker jag för Karin. Så vi kommer igång lite här med, det var så himla tyst så att jag känner att är vi här. Jag tänkte kort berätta också vad Riksantikvarieämbetet gör. Och vi har också delmål från regeringen. Och när de kom till oss så är de ganska överensstämmande de mål som vi redan hade som sektorsmyndighet för funktionshinderspolitiken. Vi hade redan en roll att jobba med funktionshindersfrågor. Och det delmålet vi fick var ungefär det vi hade. Och där kände vi ett behov efter ett par år att det här måste vi jobba vidare med. Vad är det vi faktiskt vi ska sträva mot? Och då tog vi fram de här fyra målen, där de två första handlar om att faktiskt lösa en del av problemen. Alltså att se till att det blir en ökad fysisk tillgänglighet till kulturmiljön och en ökad tillgänglighet till information om kulturarvet. Det var så vi valde att dela upp de två stora bitarna. Det fysiska som man kan besöka och ta del av och det som man kan komma åt med genom rapporter, webb etc. Vi har två mål som går mer på tvärsan. Alltså att dels få en ökad forskning inom funktionshindersperspektivet på kulturmiljöområdet. Vi vill se, som jag sa, fler ansökningar till oss. Vi vill att fler universitet jobbar med det här. Alltså koppla humaniora till funktionshindersperspektiv. Och det är bland annat därför vi är här idag. Det sista är utvecklad uppföljning och utvärdering. Och det beror på att vi har inte haft befintliga system för att följa upp och mäta hur tillgänglig kulturmiljön är. Det behöver vi utveckla och bli bättre på. Och vi har ju börjat ett sånt arbete. Men det här måste vi jobba vidare med. Att vi kan inte idag säga exakt hur tillgängligt ett visst objekt är. Vi har inte den kunskapen. Länsstyrelserna har inte den kunskapen. Och här behöver det byggas upp någon slags bättre verktyg. Kulturmiljö och kulturarv är lite sådana här begrepp som kanske vi mest använder, vi som jobbar inom den branschen. Det är inte alla här som kanske gör det och tänker mer att ja, men vad är det då egentligen? Det kan vara lite abstrakta ord. Men bara för att visa lite grann vad det kan handla om så har jag bara gjort några bilder. Det här är en ruin. Någon som kan känna igen vad det är? Sigtuna. Och nu blir det svårare för att jag har nog glömt resten här. Här har vi en såg, tror jag det är, på Gotland. Också ett objekt som är väldigt spännande att besöka. Och det här är sådana besöksmål som man som turist eller intresserad eller forskare eller sånt gärna vill jobba med. Vi har väldigt många kyrkor i Sverige som också är en del av kulturarvet. Vi har väldigt många runstenar. Jag tror vi har drygt 2000 runstenar i Sverige. Varav 1700 fick jag veta här i förra veckan står ute i markerna. Och runorna i sig är ett helt fantastiskt ämne där vi också har en runverksamhet, runforskaranställda. Och jag kan inte, jag häpnar väldigt ofta över hur stort det här intresset för runor är. Och där känner jag direkt att det finns väldigt mycket stor potential att utveckla hur det här blir mer tillgängligt. Sen har vi mer modernt kulturarv. Vi har fastigheter som är byggda på 60-talet och tidigare och senare. Och det tillkommer fastigheter som blir kulturarv. Och många av de utmaningar som vår sektor arbetar med, det vill säga länsstyrelserna, kommunerna och andra aktörer, det är att hur löser vi
fastigheter som idag ska fungera som moderna arbetsplatser, som museer, som bostäder. Att det är oftast här som det blir svårt. Vilka värderingar lägger man in? Hur löser man det här på ett bra sätt? Det var nog där jag tänkte stanna. Det här för att symbolisera, det här är en snigel som kryper på en sten. Det är ungefär det vi får höra från regeringen, kulturdepartementet, myndigheten för delaktighet och funktionshindersrörelsen. Alla säger att ni gör bra saker, men det går för långsamt. Kulturarvet är inte tillräckligt tillgängligt. Öka takten. Så det är där vi är. Och jag nämnde Särtec-dagen igår, där Särtecs grundare Bodil Jönsson var uppe på scen och höll ett jättebra tal. Så att, har ni inte lyssnat på henne tidigare eller läst något som hon har gjort, så gör gärna det, Bodil Jönsson. Hon avslutade med en bild på... Nej, förlåt, jag hoppar. Jag backar tillbaka. Jag trodde jag var på sista bilden. Vi ska se. Nej, nu är vi där. Förlåt. Det vi har gjort i alla fall, jag backar lite grann, det är att vi gör en massa olika arbeten i det här området. Vi arrangerar utbildningar kring skyddad bebyggelse och utbildningar i skyddade utomhusmiljöer. Och de har riktat sig till länsstyrelserna framför allt, men det är också andra aktörer som har varit med på dem. Så vi har utbildat säkert flera hundra olika handläggare på olika håll i det här. Och vi har också integrerat det här i bidragsgivningen genom att uppmana länsstyrelsen att se till att göra tillgänglighetslösningar som också funkar för alla. Och det vi kan se idag, det är att det sker ringar på vattnet. Så att även om vi tycker att det går långsamt, om vi tänker på den snigen, så ser vi liksom att det faktiskt händer en hel del. Men det dröjer ett tag innan de här ringarna når långt ut. Och det vi kan se, det är att funktionshindersfrågorna är absolut mer uppe i den ordinarie handläggningen. Det är betydligt fler aktörer inblandade just nu. Och vi ser att det sker fler och större insatser och tidigare. Och det är fler samarbeten som vi inte har sett tidigare hos många olika aktörer. Och vi ser också att man använder mer av de medel man har för tillgänglighetsinsatser. Så att vi ser en väldigt positiv utveckling. Så att det är därför som jag hade med den här vattendroppen, att det kommer faktiskt att ske väldigt mycket, och det gör det redan idag. Och som jag sa, Bodil Jönsson, hon avslutade igår med en bild på en bågskytt. Och då kände jag bara, det var ju min bild. För det här får på något sätt symbolisera både kulturliv och kulturarv. Här har vi Visby ringmur i bakgrunden och ett inslag från Medeltidsveckan. Och vi tänkte att det här får symbolisera lite grann att vi får spänna bågen eller sikta högre framöver. För att vi är på väldigt, väldigt god väg. Så det var där jag tänkte avsluta med det. Tack så mycket.